År 2012 la Hedemora kommun ner byskolan här hemma i Stjärnsund till alla stora sorg. Och i samband med det så sålde de också skolbyggnaden som står mitt i bruket till en privatperson. Och för ett par år sedan så ville den här privatpersonen sälja skolan vidare. Då hade den stått tom i några år, halva skolan, och halva skolbyggnaden användes fortfarande för Stjärnsunds förskola, en kommunal förskola. Och den dåvarande ägaren ville gärna att något slags bygdeägt kooperativ eller liknande skulle ta över fastigheten så att den skulle kunna fortsätta att komma hela bygden till gagn. Så vi tog då och bjöd hit Kristina ifrån Virudden AB på Gotland. För jag hade genom mitt jobb på Hela Sverige ska leva träffat henne, och jag jobbade som arrangör av lokalekonomidagarna. Och kände till att på när på Gotland så hade de lyckats ta över den gamla skolfastigheten och gjort om den till ett företagshotell. Där bland annat Sveriges minsta sparbank höll till. Så vi lyssnade på henne och blev inspirerad. Sen så tog vi också och ringde mina idoler i Röstånga, som ju också hade ett sånt här lokalt utvecklingsbolag tillsammans. Där de lyckats med massa saker, som att göra om ett gammalt fryshus till en konsthall och en gammal tågstation till en pub. De hade lyckats köpa loss nedgångna fastigheter och göra om det till hyresrätter med mera. Så vi hörde efter hur de hade gjort. Och sen så försökte vi göra likadant i Stjärnsund. Vi började organisera oss demokratiskt och ekonomiskt. Och det här var inte helt lätt. När jag flyttade till Stjärnsund så fick jag höra att det är rena rama änglagård här. Med konflikter mellan gröna vågare som flyttat in. Och folk som har bott här sedan många generationer. Men det visade sig faktiskt att alla var sugna på att samarbeta och samverka. Så det första vi gjorde, det var att vi bildade Stjärnsunds föreningsnätverk, ideell förening. Och här på bilden så ser ni en representant för alla föreningarna i bygden. Och med mig som ordförande. Och det andra vi gjorde då för att organisera oss ekonomiskt, det var att den här ideella föreningen startade ett dotterbolag. Stjärnsunds bygdebolag, aktiebolag med särskild vinstutdelningsbegränsning. Där vi lyckades samla ett gäng entreprenörer i styrelsen. Och med mig själv som vd för bolaget. Ja, hur ser den här organisationsmodellen ut egentligen? Ni ser alla de lokala föreningarna. Bygdegården, Folkets hus, Trädföreningen, Permakulturföreningen, Idrottsföreningen med flera. Gick ihop i en ideell förening. Samlade ihop pengar ifrån sina föreningar som de donerade för att bilda ett aktiebolag. Och föreningsnätverket kommer alltid att vara majoritetsägare av bolaget. Men 49% av aktierna säljer vi till allmänheten. Vi har hittills sålt ungefär 90 aktier för 1000 kronor styck. Vi skapade 50 000 aktier så att vi kan sälja lite mer än 24 000 aktier om det skulle behövas. Och föreningsnätverket har haft mycket att göra sedan start. Vi har bland annat jobbat för att rädda förskolan från nedläggning, vilket vi lyckades med. Vi har jobbat på att försöka få tillbaka en återvinningsstation till vår bygd. Det visar sig svårare. Och just nu är vi i samråd med ett bolag som vill göra vindkraftverk i närheten av vår bygd. Och vad har bygdebolaget gjort då? Jo, den här skolfastigheten, den hann tyvärr bli såld innan vi var färdig med det här bolagsbildandet. Men det dröjde inte länge förrän nästa fastighet kom på tur, och det var föreningshuset i Stjärnsund som kommunen sa att de skulle riva eftersom att de inte underhållit det på väldigt många år. Men vi protesterade och vi lyckades övertala dem att istället skänka den här fastigheten för 100 kronor till oss. Så gymmet och bastun och vävstugan med mera
ska vi nu ta och rusta upp tillsammans. Ett annat projekt som kom i vår famn, det var konsertlokalen Smedjan, där vi brukar ha artister som kommer och spelar om somrarna. Och vi driver också projektet Stjärnsundsvärlden, där vi försöker få en del av våra sommarstugeägare att låta lokala entreprenörer vara stugvärdar och hyra ut deras stugor till turister när de själva inte är på plats. Så genom att bilda bygdebolag så kan man bygga det sociala kapitalet på en plats. Man kan öka gemenskapen och tilliten. Och i förlängningen så kan man också samla finansiellt kapital för att lyckas med lite större gemensamma projekt. Och på så vis så kan man ju höja marknadsvärden på fastigheterna och skapa lokala jobb. Och det här kan också vara ett sätt att kompensera för minskad kommunal och kommersiell service på landsbygder. Och jag tycker att det här är en väldigt smart hybrid där man lyckas kombinera ideella krafter med en affärsmässighet. Förra året så drev Companion tillsammans med Hela Sverige ska leva och SLU med hjälp av Tillväxtverket ett projekt som vi kallade Bilda bygdebolag, där vi i en handbok har samlat in erfarenheter ifrån en massa olika bygdebolag runt om i landet. Och det arrangerades även webbinarier som man kan titta på i efterhand på YouTube, där man kan göra studiebesök hos olika bygdebolag. Och nätverksträff där vi som håller på och engagerar oss i bygdebolag fick träffas och utbyta erfarenheter. Ja, och nu då? Vad har det här med nutiden att göra? Hur påverkas allt det här av corona? Jag tänker så här, att corona har bidragit till att fler och fler vill flytta ut på landet och inte bo mitt tätt inne i städer. Det betyder att det behövs bostadsutveckling även i områden med låga marknadspriser. Folk vill pendla mindre, jobba mer hemifrån. Det kan behövas fler kontorshotell och arbetsplatser även på mindre orter. Det har blivit och kommer också på grund av klimatkrisen bli mer av hemestrande och svemestrande. Och allt det här finns det väldigt goda exempel på hur bygdebolag jobbar med de här frågorna. Till exempel i Stavsjö där man lyckas bygga hyresrätter, på Östergarn i Gotland där man har gjort om en annan skolbyggnad till företagshotell. Eller Mellansels idrottsförening, ett gott exempel som driver camping och stugor för turister. Så en fråga till er som lyssnar. Vad har ni för idéer om hur socialt företagande och lokaliserad ekonomi kan bidra till att skapa fler lösningar på utmaningar som vi som bor på landsbygden står inför? Hur kan bygdebolag skapa lösningar på rurala utmaningar? Tack för att ni har lyssnat. Ni kan kontakta mig på ylva.lundqvist@gmail.com. Eller kan ni även kontakta Stjärnsunds bygdebolag på stjarnsundsbygdebolag@gmail.com. Och välkomna att titta in också på stjarnsund.com och välkomna såklart att besöka vår vackra bygd.